spelar sitt eget. Han ligger där uppe och drömmer och fantiserar om allt möjligt och om Emma. Emma finns bara i fantasin, men hon är fin, tänker Kalle. Under trädet sitter morfar och läser tidningen. Morfar tycker om att läsa om allt nytt som har hänt. Kalle han gillar att mest ligga stilla i toppen och sakta gungas av vinden.